Men nu helt plötsligt så ville vi inte ticka. Ja, okej. Men då ska vi, då får vi ha en tävling om vem som... Jag gör ju en ny varje månad. Ja. Hela hösten är husmanskosthöst. Jo, men jag testar en ny. Alltså jag är en helt ny husman varje månad som jag inte har gjort tidigare. Bra, då får vi ha en husmans challenge. Kväll. Alltså, what? Alltså, ja, men det är bra. Ja. Min pappa är kock, så att jag är uppvuxen med väldigt mycket matlagning. Men jag älskar mat och lagar. det här är ju bra. There's no praise like self-praise. Nu helt plötsligt så ville vi inte ticka. Va? En själv. Jag tänker att du går buggkurs. Ja, jag har gått en kurs. Men jag tror att du har det naturligt i dig. Va? Ja, men jag har ett preppelager ute i torpet. Exakt. Det har jag. Men jag trodde du... Ja, alltså jag har lite konserver. Någon vattendunk. Okej, okay, då har jag med. Då har jag, då har jag med. Alltså. Enkel. Ja. Ja. Ja, det är klart. Emma, jag har ändå gjort mina 3 år. Det är inte Emma kan om EU, det är inte värt att kunna. Alltså jag har ju en beef med riksdagsrestaurang. Vet du att de har plockat bort mjölken i restaurang? Man får köpa speciellt och beställa in. Ja, så jag älskar mjölk mest. Mm. Du har survival skills. Ja, det är du. Jag... Många tidiga fakir flyr till Bryssel. Då blir man morgonpeng. Jag gillar inte tidiga månader. Men jag är villig att byta. Jag är villig att övertygas, men då får du bevisa det. Va? Jag är inte alla det. Som jag sa, there's no praise like self-praise. Jag älskar min egen. Särskilt mina pappa skämt hemma i köksbordet. Alltså, det är inte jag. Jag älskar att vara ute i min telefon. Jaha. Det är det bästa jag vet. Ja, men då var jag fördomsfull, då ändrade jag mig. Jag skulle älska att slippa ha min telefon. Ja, då är det jag. Alltså, du jobbar ju mycket med djurvälfärd och du gör ju mest nytta för djuren. Men jag gillar ju alla. Men längtar den dagen jag får ha hund som du har. Ja, nu blev jag lite allansick här. Ja. Alltså jag har ju sån grej att jag inte ska lägga mer tid än mina manliga kollegor framför spegeln. Så jag försöker sminka mig på max 3 minuter varje morgon. Ja. Jag har tidsgräns. Ja. Jag står ändå längre än 3 minuter framför spegeln.